Oj! Vad är det som händer nu? Oh, det skjuts! Där kommer han! Släpp den, släpp den! Varmt välkomna tillbaka till nytt avsnitt av Svensk Polis i GTA. Och som ni ser så är vi civila idag. Det kommer bli lite specifikt mot narkotikabrott och liksom narkotikaavdelningen, om det nu heter så. Så vi är civilt klädda och vi ska åka iväg till ett ställe där man hittat massa droger och grejer. Och man har gripit massa människor. Ja, men vi kör lite utredningsbiten. Och sen så ska vi nog kika efter lite efterlysta personer som har varit i samband med detta. Men de har i alla fall gjort ett tillslag mot en hangar uppe i de norra delarna. Och hittat hur mycket droger som helst, alltså närmare 10 miljoner liksom. Och även gripit folk, hittat vapen. Så vi ska dit och kika läget, det är ett jäkla pådrag där. Så yes, vi kommer dra dit. Skynda vem som vinner den. Ja, det var gott. Ja, vad ska vi säga mer? Det är fullt pådrag på platsen. Och vi ska köra iväg några av den gripen, skulle jag gissa. Och sen ska vi kolla lite hos de som har varit involverade här i deras bostäder och sånt, om vi kan hitta ännu mer droger där. Så det blir lite narkotika-arbete idag. Jag märkte på förra avsnittet att ni verkligen gillar civilpolis, så vi kommer köra lite mer sånt. Och även lite minsta cirka och sådana grejer. Det kommer komma ett avsnitt, den här inne också, så kommer komma ett avsnitt med fotbollshuliganer. Där vi är poliser på en fotbollsmatch och det blir galet. Så det vill ni inte missa. Missa inte att kika in det avsnittet när det kommer. Det är några avsnitt framåt. Jag har planerat en hel del. Jag har hittat mycket feta mods som vi kommer kunna använda. Och vi blåser på lite här. För jag vet att polisen får köra snabbare utan blåljus om det är något. Och vi får låtsas som att vi verkligen behövdes på plats tidigare. Än vad vi behövs egentligen. Det är inget akut nu. Vi behöver inte köra blåljus. Den här var länge sedan vi körde faktiskt, men vi har kört den lite tillbaka i serien. En V90, är det en V90cc? Jag ska visa på det. Vi har såklart blåljus och grepparna, det ser ni också. Men det är roligt med den här att köra utan uniform. Jag tycker det blir lite special på något sätt. Nu ska vi se, vi har ju stängt av en hel flygplats på grund av det här. Eller flygplats, det är en liten landningsbana. Det ser dock ut som ett plan försöker landa där nu. Det kan bli lite problematiskt. Han borde dock inse att det står en massa bilar och grejer i vägen. Ja, han fick väja bort där. Ja, det är polishelikopter här också. Det har varit ett jäkla pådrag här. Vi skulle nästan varit med när vi gjorde gripandet. Det tillslaget och stormade in. Hur rullar vi in på bästa sätt då? Här då. Ja, det är blockerat här. Jag tror vi kommer emellan. Hoppas att han inte blir förbannad på oss. Så. Vi ska in och kika lite. Det är mycket poliser här redan sedan innan. Här. Ja, insatsstyrkan har varit här och gjort ett jäkla tillslag. Där har de hittat grejer också. Lite plantor och även direkta, vad ska man kalla allting. Det är så Trevor gripen också. Men de har hittat massa grejer här i alla fall. Massa pengar också, det är inte lite pengar de har haft här. Ja, det blir mycket tillslag här. Eller mycket att ta med tillbaka. Jag vet inte, de har väl velat att vi ska... Där är han från zombieserien, Bob. De har nog velat att vi ska komma hit och kika på allting innan. Där har de hittat ännu mer grejer. Ja, vi ska hålla en bild vi med på det här. Vi ska jobba lite med utredning här. Oj, nu fick vi på något filter här. Inte så vass med denna. Vi tar en bild på det. Jag tror jag aldrig använt telefonen i serien innan. Oj, han tog upp pickadollan. Ja, det var bara för att jag tog upp telefonen. Men det är massa droger i alla fall. En jäkla förlust för de här gubbarna. Det ser som hela Trevors gäng. Vi får ta undan de här gubbarna. De ska ju gripa oss allihopa. Jag antar att vi hjälper till med det. Och det här är väl ledaren då. Trevor. Jag trodde inte vi skulle möta han i zombieserien. Men det gjorde vi. Ja, det löser sig. Det kanske buggar lite nu när de har gjort en sån här grej. Jag kan också gripa han. Det blir lätt buggar och sånt. När det är så mycket grejer överallt och saker som händer. Vi tar en transport. Kan vi få en till båda samtidigt? I separate. Okej, nu kommer det två bara för det. Vi tar två åt gången här så det inte blir för mycket för kollegorna. Vi vet ju några fler som är involverade i samma gäng och grejer. Vi ska dit och kolla i deras bostäder sen. Då kan det bli lite action faktiskt. För de här var beväpnade när de tillslaget gjordes. Så, du tar med honom.
kollegorna har lite svårt att ta sig fram med. Så någonting, kolla. Jag tycker att uniformen är nice. Hade vi att ta lite mer alternativ på den, alltså typ slänga på en väst och sånt, när det händer grejer. Så nu tar vi båda samma om jag lyckas välja rätt. Invandrare. Så kommer de att plocka bort alla här. Nu kan det vara svårt för dem att ta sig fram i och med att det är avspärrat. Han lyckades ju ta sig fram. Ja, de är på väg i alla fall, så förr eller senare kommer de att lösa det. Ja, men vi får då åka vidare då. Vi har sett det vi har behövt se och gjort det vi behövt göra. Så nu ska vi åka hem till några av dem som har varit involverade i detta. Och se om vi kan få tag i dem och även om det finns mer grejer hemma hos dem. Eller om det här var allt de hade. Jag skulle gissa att det finns mer. Har man hittat så här mycket, då måste det finnas mer någonstans. Men ja, vi klipper nog, för vi ska inte stan igen. Så slipper ni se hela motorvägsåket igen. Nu är vi utanför strax en av de bostäderna vi ska göra tillslag mot. Vi kommer ta med insatsstyrkan på detta. Så att det blir lite fler. Om de har resurser nog för att ta det här. Annars får vi ta vanliga poliser. Som får rösta upp så lite. Oj. Kör. Ja, vi tar ju inga andra ärenden nu. Alltså, om det sker en rödljuskörning eller något så kommer vi inte ta det. Byggnaden här, det är en lägenhet. Det ska finnas en person som är känd för liknande brott. Så vi säkrar den vägen som är på väg ner här. Ska se om de lyckas ta sig fram. De hade kanske svårt att ta sig fram. Nej, vi får helt enkelt göra det själva. Det löser Larry och jag. Vi kliver på och tar en kik. Det är ingen som vill hjälpa oss. Hänger han med här? Hade varit skönt att ha någon uniformerad med sig egentligen. Nej, det är ingen som vill hjälpa oss. All right, vi kör på. Är kollegan med? Han är lite slö upp i trappan. De här gubbarna är erfarna så jag tror de löser detta. Jag börjar redan leta efter grejer. Får börja kolla så att det inte finns några människor här till en början. Där var det lugnt. Oh, en docka! Du, det hade kunnat gå illa ju. Jag får skjuta dockan där. Ja, om det hade varit någon där. Ja, vi får köra lite sök här då och se om vi kan hitta någonting. Nästan så att vi håller span här och ser när personen kommer så griper vi han. För vi vill ju inte bara åt grejerna utan också personen i fråga. Vi gör kanske så. Vi lämnar allting som att vi inte har varit här och sen så sätter vi span på det här stället och så... Efter det avvaktar vi. Tills personen dyker upp. Det lät faktiskt som en jäkligt bra idé. Istället för parkeringen här borta va? Hopp, den kollegan. Hoppas att han inte bara sett det här. Han kan ju ha kameror och sånt hemma och allting. Lite diskret så. Sätter vi oss typ här? Nej, vi backar in kanske. Här sätter vi oss. Ser inte alls suspekt ut. Sitter två personer i en Volvo V90 helt svart utanför ens bostad. Men vi ger det ett försök i alla fall så får vi se. Där har vi en gående som stämmer in på signalementet på den här personen. Sen måste vi dubbelkolla så att det faktiskt är han. Det måste vara han va? Ja, han är på väg mot den bostaden här. Då kör vi. Se om vi kan ta han här. Så ja, han var lugn med. Kollega han inte ens reagerade innan jag grep han. Så ja, ska vi kolla om han har något på sig. Han ska i alla fall in på förhör och grejer. Så ska vi bara dubbelkolla så att det är personen vi faktiskt är ute efter. Martin, ja det är han. Men då gjorde vi bra jobb. Vi fick dega lite där innan det väl hände. Vi ska ta och söka igenom honom och se om han har grepp på sig. Ganska sannolikt att han har det. I och med vilka kretsar han rör sig. Ja. Han hade en pistol på sig med. Det här hade kunnat bli pang-pang. Legal prescription pills. Ja, han hade piller på sig med. Ta en transport här nu. Ja, man vet aldrig. Vi har några adresser till. Så vi rullar vidare. Så kör vi kanske lite samma upplägg. Där har vi nästa person vi ska gripa. Det var ett litet problem med modsen och det, så kollegan fick inte följa med. Vi ska se om vi kan kalla förstärkning när vi är här. Det är någonting som inte riktigt funkar som det ska. I värsta fall ser vi helt själva vid det här. Då får man bara lösa det. Jäklar vad han körde. Men det är inget vi tar nu. Vi ska gripa den här personen istället. Vi har vårt att göra. Nu vet jag inte exakt vilken adress det är. Är det han? Är det han? Nej. Han ska ju befinna sig i det här inför det där. Jag skulle leta fram. Nu kom det faktiskt förstärkning. Vi fick ingen kollega den här gången, men det kom förstärkning. Var det dumt att sätta på blåljusen, eller? Var det inte han som stod där?
Är det inte han? Vi kollar. Nej, det är nog inte han. Trots att man hade exakt samma tröja på den bilden vi såg. Vi är dubbelkolla, annars får vi ursäkta oss alltså. Det är fler kollegor nu som letar lite. Eller var vi helt fel? Jag tror vi är fel ute, för de brukar säga ganska snabbt om det är rätt eller inte. Nej, det är helt fel person. Fan, vad pinsamt. Ja, släpper du han, så får vi leta vidare. Det är inte han heller. Fan, det är svårt med adressen också, jag vet inte. Vi kör igenom den här, va? Vi ska hitta någon mer. Det är mörkt också. Här på baksidan av den här lägen. För markeringen var precis vid det här huset. Vi kollar baksidan med. För det skulle vara här. Var beredd med vapen nu, för han här kan vara beväpnad. Varför sätter han inte upp den sådär snyggt som han brukar göra? Nu så. Jag vet fan, han hjälpte ens. Nej, vi kör pickadollen istället. Känns tryggare. Fall händer någonting. Vi kanske är på helt fel ställe. Vi var inte så jävla duktiga detektiver alltså. Det blåser ju sig hela gatan nu med. Nu har jag typ glömt hur han ser ut med. Vi kollar en gång till. Han måste ju ha stuckit härifrån nu om vi inte... Han har ju sett hur mycket blåljus som helst den här gubben. Det är några kollegor som har sett hans bil sticka åt ett håll här. Så vi ska se om vi kan hänga på det. Och göra trafikstopp på han. Vi behöver kanske inte dem, vi gör lite diskret istället. Ser inte han. Nu kör vi mot lite rödljus och grubbar så att vi kommer dit snabbt. Där har vi han. Han är på väg mot sin adress men han måste ha försökt smita från oss. Vi singlar redan och stannar här så tar vi förstärkning. Vi räknar med att han är beväpnad i bilen. Vi gör så här så att han inte har en chans att sticka härifrån. Han ser ut ur bilen. Vi har läget under kontroll, vi har inte ens behövt förstärkning. Oj, nu sköt han någon annan! Oj, det skjuts! Vi kan sänka han, tror jag. Sitt kvar där. Vi behöver mer bilar ju. Fan, det är sjukt. Vem var det här? Vad hade han med saken att göra? Eller fick han bara feeling och skjuta mot oss? Ja, vi behöver en blans i alla fall. Så fortsätta med det gripandet vi hade. Jäklar, det är bilar överallt ju. Ja. Right, vi lyckas få tag i han i alla fall. Vi ska söka igenom hans inte annan grepp. Frågan är när de polade till han som fick hjälpa han. Ja, fan, ge sig på flera poliser sådär, det känns lite dumt. Han hade pistol på sig och karabin. Så det verkar vara rätt personer vi har lyckats ta här. Kollegan som har honom in kanske. Kolla bilen också. Nu är ambulansen och jobbar lite. Blev jag skjuten? Jag märkte inte ens det. Jag fick lite hjälp. Han hade en väska med pengar också. Det är beslagtaget också, antagligen en del av droghandeln. Vi sköt helt okej där, vi brukar vara rätt duktiga på att missa mycket skott. Men det är en del mod som gör att vi har ingen sikte och det är rekyl så vi måste liksom... Ja, det är svårt att skjuta. Eller svårare att skjuta än i vanläget, ja liksom. Det ser inte just ut, nej. Jävlar, han ser ut som värsta yrkesmördaren med de solglasögonen med. Och nu blev det ännu mer blodarna. Vi får kolla, eller ta hit de som tar andra kroppar. Ja, det är rättsmedicinska eller något för dem att kika på det. Oj! Vad är det som händer nu? Det skjuts! Va? De skjuter på den bilen ju! Ta hit alla bilar vi har, det skjuts från flera personer. Ta hit insatsstyrkan va? Där har vi satt den. Han är också beväpnad tror jag. Fan, vi har inte ens skott så det räcker till alla de här ju. Där kommer den! Släpp den, släpp den! Han har fortfarande pistolen i handen nu. Kollegen är underläge här nu. Det är fan jag med. Nu kommer insatsstyrkan med lite peppar. Oh, han drar den nu. Skjuter utan att vara... Titta på han. Nej, inga skott kvar. Helsike. Du, vi kan plocka någon av deras vapen kanske. Vi tar hans pistol så får vi ett magasin till här. Så, aj. Det var kanske inte riktigt värt det. Uff, du!
De träffarna vi satte på honom var brutala, kan jag säga. Men vad fan, vad var grejen här? Jag fattar ingenting. Aj, vi skjuter i axeln också. Var jag som provocerade igång något? Typ bilar och ambulanser. Och upp alla vapen här bara så att det är säkert. Motorcykelhjälm hade han. Det känns som att de är rätt redo ändå på att den här attacken skulle ske. Aj, vi blev skjutna ordentligt alltså. Det var tur att insatscykeln kom. Man hörde när det blev lite automatvapen att... göra den jävla bilen tillbaka igen. Oh, han körde på henne ju! Ta upp jakten på han då. Ah, jäklar, ah, vi får ta den här då. Nej, jag klarar mig gubbar. Nu fick vi en mål av bilen. Han körde ju på polisen. Fan. Det är det där området gillade inte poliser. Många som sköt mot oss och mycket konstiga grejer. Vi håller på att tappa han ju. Stor silvrig pickup. Ah, helvete. Dodge ram. Det är rätt mycket fart i en sån faktiskt, trots att den är så tung. Han tog en höger här framme. Helvete. Nej, det var inte där. Där har vi han. Jag har han fortfarande. Vi måste komma ikapp lite närmare nu. Vi har ingen position på han just nu. Vi ligger fan 160 inne i stan här nu. Vi har bilar på er. Han var säkert involverad i detta då. Annars skulle jag inte hålla på sådär. Kör runt med 3 ton så här snabbt in i stan. Då tar vi till med dem metoder vi har i kan alltså. Oh, han vände bara på oss. Jag tänker på att det är en rätt tung bil att göra med. Ifall han försöker preja oss så... Oh! Det är ju hans mall. Det är sällan jag får slut på skott i den här serien. Där ja. Jag tar han. Han har kört på en tidigare, så tveka inte om han kör mot det alltså. Stanna! Nu gav han sen. Aj. Att vi går bakom den här känns nojigt. Ut man. Jag har han. Försök inte springa då, för vi är fortfarande helt skjutna ju. Ja, vi var tvungna att ta tag i det här först innan vi kunde... Den här, vår gubbe behöver semester nu alltså. Det har varit mycket den här dagen. Vi skulle bara åka och plocka in lite folk så börjar folk skjuta mot oss. Så då söker igenom han, kolla om det är någon loot med den här gubben. Inget där, han hade heroin på sig. Ja, han blev medtagen till stationen. Jäkla oss. Kör på en polis där, vi var tvungna att ta en kollegans bil. Ja, de får ta våran tillbaka snart. Blir någon på att köra bussen där? Nej, vi kan inte dra på en jakt till för er nu. Det blir allt för det här avsnittet i alla fall. Vår kollega, eller vår gubbe har gjort mer än nog i dagens avsnitt. Han har fått kämpa på. Men skriv vad du tyckte om upplägget idag. Lite annorlunda än vanligt, lite specialare. Det blir en till specialare i nästa avsnitt. Det är många specialare nu, jag har planerat in några grejer som vi ska åka på. Lite händelserika förlopp. Så missa inte det. Men yes, glöm inte att lämna like, skriv en kommentar, så hörs vi nästa avsnitt. Så hejdå.